Ja, det är Sagnar. Det är man med om här. Det är det, ja. Du spiker fotboll? Nej, jag är inne med någon. Ja. Vi prövde skaffa med en sån fotbollvagn. Men det är inte folk. Ja, okej, okay. Jag har inte tid till det här. Nej. Nej. Okej, okay. Okej, okay, hej.